Okej, kan du berätta, hur gör man pepparkakshus med alla? Först börjar man med två gavlar. Sen får man mäta dem och hur väggarna ska vara. Får man mäta hur lång den är upp och hög den är upp kanten. Sen så gör man en till. Alltså en till sån. Så sen när man har klippt ut den så mäter man. Så sätter man den så. Så passar den då. Oh. Är något mer du behöver sen? Sen ska man ha en dörr. Och det är en fyrkant. Något mer? Och så en skorsten. Vad är det som ligger här framme på? Det där är ett fönster. Okej. Okay. Och det där är ett två tak. Okej. Okay. Hur vet du att de passar? För när man har en gavel och man har mätt att det passar med väggen, så mäter man här. Sen så mäter man hur skarp den är då. Så kan man lägga på den där sen. Snyggt. Visst. Jag börjar lite baka pepparkakshus sen på måndag. Det blir säkert jättefin. Tack så mycket. Hur gör man mallar till pepparkakshus? Alltså man mäter. Alltså, man måste mäta. Alltså, och sen är det lättare om man skriver på det så kan man veta vilken som är vilken. Ja, visst, ska du visa? Här har jag gjort min vägg. Fint. Det är ett fönster där. Vilken form har det här fönstret då? Cirkel. Bra, visst. Och vad var det mer? Det var en vägg. Och så har jag ett tak. Okej. Okay. Mm. Vad behövs mer då? En gavel. Okej. Okay. Har du gjort allt detta själv? Ja. Och sen har jag också gjort en skorsten. Okej. Okay. Var det svårt då? Inte jätte. Lite? Lite. Naja. Ska du bryta tillbaka pepparkakshus på måndag? Ja, det ska jag. Ja, vad trevligt. Tack så mycket.